Hallå, jag är tillbaka igen. Jag fixar en liten grej. Men nu fortsätter vi. Jag tror fast att vi snart är färdiga med det här. Det är inte så mycket kvar. Det du ska göra här. Du ska ta en skruva runt på den där hjulen så att de roterar. Och sen ska du hoppa med plattformarna som går fram och tillbaka. Nu har du kastat Scourge på det där hjulet. Nu, det här är inte himla svårt. Men det kan bli lite... Om du inte försiktigt och inte ser några robotar så kommer det här bli en utmaning! Ah, damn it! Jag tog in ingen timing. Fast jag hade det. Jag hoppar bara för tidigt. Samma misstag igen! Jag säger bara det med. Jag säger bara det går folk. Ibland kan det bli ganska irriterande. Ja, nu fortsätter vi. Och jag kör autopilot. Och nu vet jag hur det går till. Det här börjar bli riktigt irriterande. Nu har jag det 3 gånger på samma ställe. Eller 3 gånger på olika ställen fast i samma del.